Då är det så välkommen till presskonferensen efter matchen mellan VKLX och Leksands IF. Vi börjar med bortalaget. Mikael, vad säger du om kvällens match? Jag tycker vi har en ganska bra bortamatch. Vi har haft problem med stänga matcher. Vi har haft lite problem med vår defensiv, tycker jag. Men jag tycker vi börjar matchen bra. Jag tycker första perioden är Växjö förvälspelet, tycker jag. Men det är en ganska jämn period. Kanske inte ska vara 2-0 till oss, men vi är rätt nöjda med första perioden. Hur spelet ser ut. Sen tycker jag Växjö kanske är bättre i andra och lite heta där ett tag. Men vi reder ut den perioden ganska bra, tycker jag. Sen känns ganska stabilt ändå, tycker jag. Det är väl inte kanske vi så vana med här hur det har sett ut för oss. Så vi är väldigt nöjda. Vi tycker vi har gjort en ganska bra bortamatch. Helt jämn match. Fast skottstatistiken är mycket fördel Växjö, så tycker jag ändå att matchen är ganska jämn. Tack så mycket. Sam, vad säger du? Jag är jättenöjd med sättet vi utför matchen på. Jag tycker vi flyttar pucken bra, får ner den mycket, får fast mycket. Tar oss till väldigt mycket skottmöjligheter. Det är väl ineffektiviteten som verkligen är slående. Där vi har svårt att ha den där edgen i de sista momenten. Och samtidigt, vissa kvällar så går pucken lite utanför eller studsar över ett blad. Den mängden vi offensivt sätter upp idag, det får vi sällan till mot något lag i ligan. Så då måste jag vara supernöjd med det. Och sen är Leksand väldigt skickliga och giftiga i sina kontringar. Och krigar ju otroligt hårt runt egen kasse och gör det väldigt svårt för oss också att komma åt puckar. Så det är ett lag som spelar väldigt bra försvarsspel mot lag som försöker komma åt dem men inte riktigt får till det riktigt. Och det gör ju också att lite frustration bitvis. Jag tycker första 10-3 är väl lite tama mot vad jag önskar. Men i övrigt så övriga 50 minuter är jag väldigt nöjd med. Tack så mycket. Har vi några frågor? Du var inne på det själv. Lassan skjuter och skjuter matchen igenom. Men får bara in ett skott i PP. Vad beror den oskärpan på? Det är en sån där öppen fråga som är... Jag har ingen aning varför puckar vissa kvällar går in och andra inte. Jag kan sitta och dra klyschor om komma in framför, men det tycker jag vi ofta är. Det är helt enkelt, ibland är det så. Mycket publik på läktaren här idag. Vad säger du om inramningen totalt sett? Nej, men jag tror alla känner runt om alla lagen i ligan här de sista veckorna att passionen är tillbaka. Gnistlivet är tillbaka. Jag tycker alla har gjort det jäkligt bra under pandemin och hållit upp en nivå. Och ställt upp liksom för att erbjuda bra underhållning via TV eller streamingtjänster, men matcherna håller mycket högre kvalitet, mycket roligare hockeymatcher nu när publiken är tillbaka, så det är en otrolig skillnad. Tack så mycket. Vi tar och avslutar presskonferensen här.